Marie Fredriksson är utan tvekan en av Sveriges bäst klädda kvinnor. Och jag har beundrat hennes stil sedan jag först egentligen såg en Roxette-video, tror jag. Och det är ju väldigt länge sedan nu. Men under de här åren som har gått sedan dess så har jag oupphörligen imponerats av Maries konsekvens i hennes stil och den höga nivå som hon har haft på sin garderob. Både, eller framförallt då artistiskt och även när jag sett henne ute privat sådär. För 3 år sedan så startade vi ett modemagasin som heter Styleby, och när vi pratade kring det magasinet och vi ville verkligen porträttera någon som en svensk personlighet som har haft en bra stil under lång tid och också som var väldigt in tune så att säga med dagens mode. Och då fanns det bara en person som kunde bli aktuell och det var Marie. Och att få titta in i Maries garderob är, tror jag, någonting som varenda modintresserad människa det var helt fantastiskt. Jag har liksom aldrig varit med om en sån garderob i hela mitt liv, tror jag. Få titta på de här kläderna och få höra Marie berätta om dem var helt fantastiskt. Och jag tror vi ska få göra det lite nu. Marie, jag tänkte först fråga dig sådär, om du skulle beskriva din egen stil, hur skulle du göra det då? Ja, alltså jag bara känner in själv. Liksom nu gillar jag, just nu älskar jag mina skinnbyxor. Och då använder jag dem ofta. Och både på scen och även privat och sådär. Det är olika liksom, jag känner för. När jag tänker på dig så där över åren så tänker jag på en ganska smal silhuett, liksom tajta kläder, mycket svart. Ja. Och det är någonting som har du egentligen använt liksom ända sedan du egentligen började med musik, sen som, och det känns också som att mycket av de kläderna som du hade tidigt är egentligen sånt som du faktiskt fortfarande skulle kunna använda. Stämmer det? Ja, alltså nu är jag lite mer klen. Absolut, alltså, som till exempel den här jackan, den är säkert, ja, den är över 10 år, tror jag, 12-13 år, något sånt. Och den hade jag helt glömt bort. Ja. Så jag bara tänkte, oj, den var ju snygg, den kan man kanske titta på, använda den igen. Men det gäller ju att komma ihåg vad man har sina kläder. Eftersom man har samlat under så lång tid. Du har ju verkligen, jag skulle säga att du har verkligen en garderob full med samlarobjekt. När man tittar i den så är det ju saker från, det är ju saker man dels känner igen så där man har hängt med både modet och populärkulturen under lång tid. Och sen, och det är ju riktigt, riktiga rariteter. Ja, det är ända från alltså 86 till nu. Mm. Och sen lite nya moderna grejer också som är helt magiska. Men du, hur tänker du med privat kontra scenen då? Jag tänker mig att du är ganska mycket likt, att du ser, du klär dig väldigt... Ibland försöker jag dela upp det lite sådär. Och hur gör du då? Nej, jag vet inte. Nej, men det är liksom, som jag sa innan, som de här skinnbyxorna. Det är så här favoriter som jag inte kan vara utan. Nej, så då har jag dem till allt möjligt liksom. Och sen så älskar jag att det, om du ser, kan man se här, att jag älskar det så, att det finns en sån här, vad heter det, dragkedja här man kan göra så. Det tycker jag är så jävla snyggt. Och sen så kan jag ha, och så älskar jag korta, alltså små skor, alltså korta. Jag tycker jag alltid gillat såna små tunna, men de ska vara snygga och det ska vara, och så älskar jag blankt, alltså blankt, för det är så snyggt på scenen också. Ja, det är ju det. Men du, hur började liksom ditt modintresse? Var det en viss Jimi Hendrix som hade ett finger med i spelet? Eller? Ja, Jimi Hendrix var väldigt, väldigt, väldigt stor för mig. Och Joni Mitchell och en massa. Men framförallt Jimi Hendrix, hur han såg ut och hur han älskade det. Var det första gången du fick sådana ha-begär? Ja, jag glömmer aldrig när han dog 1970. Fruktansvärt så jag tyckte det var hemskt när han dog. Ja, fy. Ja, och så jävla mycket bra låtar och så mycket. Han har gjort fantastiskt. När kände du sådär att du hittade hem i din stil, liksom, både som artist och
som person liksom. Ofta så kommer man ju, provar man ju mycket och sen på något sätt så bara, just det, nu hittar man. Alltså det är så konstigt för att jag liksom, jag, som till exempel den här, är jättegammal, var ute med Oxett för många, många år sedan. Gammal Helmut Lang. Den var fantastisk att ha på scen för att den med allt strålkastarljus och allting, det var totalt glittrigt. Och visst var det så att du kom in i den med huvan lite uppdragen? Ja, just det. Och den här. Och det. Sen fällde ner den lite dramatiskt. Ja, precis. Snyggt. Vilket minne du har. Ja. Men du, äter det, när man, jag, vi har plockat fram några av dina favoriter. Bara en liten bråkdel av alla dina fantastiska saker och vissa av dem, eller fram, de här är väl framförallt saker som du använder när du jobbar? Ja, alltså, den här, det är som jag använder nu. Om jag är ute och spelar nu, med Roxette till exempel. Då har du den. Då har jag den här till exempel. Det är en Balmain. Det är en stor favorit. Men du, skinnjackor, där känner jag så här. Där känner jag så här, där är det banne med ingen som slår dig på fingrarna. Hur många har du? Jag vågar inte fråga. Jo, nu frågar jag. Hur många har du? Du kommer inte undan. Nej, det har jag ingen av. Nej, men okej, det är inte mängden. Men du har väldigt bra skinnjackor då, om man säger så. Men det här måste ju vara ett. Alltså, skulle du, när man frågar den där frågan, vilket plagg skulle du vilja ta med dig till en öde ö? Ja, en skinnjacka självklart. Eller hur? Det kan vi ta i hand på. Nej, men grejen är att jag, för skinnjackor är så bra för mig. Rätt så varma och det älskar jag för jag är rätt så klen så jag fryser alltid. Så jag måste ha en skön jacka eller något. Och så ser man ju sjukt cool ut. Ja, det måste vara snyggt. Det är viktigt. Men kan du känna också så här att just det där med att klä sig lite hårt, för det tycker jag ändå att du gör, det är skinn, ja. Det är svart, att det också kan vara lite så här en, som en sköld mot allt. Ja, ja, det kan man säga. Ja, men jag fattar det. Jag känner ändå samma sak lite grann. Men att det, man känner sig lite utrustad på något sätt. Ja, det är skönt tycker jag. Ja. Jag älskar skinnjacka. Mm. Vad har du mer då? Du har skinnbrallor, skinnjacka. Har du något mer material som du gillar förutom skinn? Så det får man ju inte använda egentligen. Det är ju päls. Jo, det men får så man. Finns det jättebra fuskpäls som jag tycker man kan använda. Men det här är faktiskt ingen fuskpäls. Nej, det här är en tyvärr riktigt. Inte. Nej. Jag kommer ihåg den här. Gör det? Milk and Honey-videon. Ja. Mm. Berätta, var har du fått tag på den? Den är ju fantastisk. Ja, den är köpt i Los Angeles faktiskt. Det förstår man nästan faktiskt, när man ser färgerna. Den är häftig, ja, det är grym. Det är ju väldigt mycket svart i din garderob. Men det finns ju några grejer så där som jag tänker på som sticker ut rent färgmässigt. Det är ju, ser du det här, den här fantastiska jumpsuiten som jag kommer ihåg att du satt och svingade en piska i. Ja, i The Big L. Big och sen de här tror jag nästan alla känner igen. Ja. De här Vivienne Westwood tightsen som man känner igen från Joyride-videon. Tillsammans med den här magiska bodyn från Alaya. Den här outfiten för mig är liksom utställningsmaterial. Ja, okay. Men idag så känns det ändå som att du kör lite mer svart. Eller ja, blått, den här är ju ny också. Ja, blått och glitter. Det är lite häftigt tycker jag. Det är ju ingen liten blyg viol som sätter på sig sånt här. När man ska ut. Nej, jag är inte blyg. Nej, det är bra. Har du någonting sådär när du giggar, att du vet, inte för varmt, inte för, eller vill du vara varm? Alltså det beror på var vi är. Ah. Alltså är det utomhus så måste jag ha underställ, alltså under, för att jag är så frusen minsta lilla. Du pratar mycket om dina älskade skor, men jag minns faktiskt en tid när du körde lite högklackat och sådär. Ja. Det var den tiden. Den tiden har du lagt bakom dig. Den är gone för länge sedan. Jag tycker det är så svårt. Det går snyggt. Det är väldigt svårt. Och jag gör det bara verkligen. Jag tycker det är, man vill känna sig trygg när man gör. Ja, men du förstår. Finns det något plagg där som du känner, liksom, vilket är ditt favoritplagg genom hela din karriär? Har du något sådär som du tänker på? Sådär, det där gillade jag. Eller det där var väldigt bra. Ja, den här. Det är lite den är den. Och sen den senare som jag älskar, det är den. Balmain. Den här är lång som en. Och den här hade du nu på smoking. Senaste turnén. Ja. Den älskar jag när vi var ute och körde med den. Ja, den är väldigt fin. Ja.
Balmain är fantastisk. Men med materialet i Balmain är alltid så perfekt gjort. Ja, Balmain är ju mycket, magiskt. Mycket men du, visst var det väl så nu på när du var ute och turnerade med Roxette nu senast att du faktiskt hade tog tillvara lite gamla grejer som du fixade till eller ändrade lite på och sen använde faktiskt under turnén några grejer som du hade här hemma i arkivet så att säga. Mm. Det är bara för man kom på att man älskade den så länge. Och tänk man på den. Den kan jag använda igen. Ja, men exakt. För att folk, man tänkte inte, det är ingen som känner igen det. Men så visar det sig, kan du tro. Man då använder, nu har inte den här. Men då visar sig att fansen vet exakt vad man har använt genom året. Men är inte det en bra grej, tänker jag? För jag tänker som idag, så här, när man pratar sig väldigt mycket om så här, att man ska faktiskt använda sina grejer. Och jag tycker också att det är just det som är det grymma med din stil. Att du har, just att du, den här, som en grej som du köpte för 10 år sedan, att den känns precis lika liksom, up to date idag som då. Och att det faktiskt är så att dina grejer, kanske den här undantaget, men liksom att det faktiskt går att ta på sig igen och igen och igen. Och det faktiskt också ser modernt ut. Plus att det är inte lite mysigt att så här vara fans och känna igen grejer. Det kan jag tycka så här. Ja, men så kan jag säga att det bara blev så. För att jag älskar nytt. Jag har aldrig kommit okay. Åh, måste prova den, måste testa det. Men så är det vissa då som till exempel den. Mm. Den skulle jag vilja, den vill alltid vilja ha. För att det är speciellt. Men så kan man inte göra det heller. För att folk, alla vet när jag hade den sist och när liksom, nej, men jag fattar. Man har lite, att vara artist är lite också så här. Ja, och alla fansen över hela världen vet exakt vad jag har använt då och då. När, alltså för 20 år sedan eller för. Alltså, det är helt otroligt. De vet allt vad man har haft på sig. Känns det bra? Eller är det lite läskigt? Nej, jag är så bra. Du vet inte om någon annan. Marie, det är svårt att välja favoriter här i garderoben. Men jag har tagit ner några stycken som jag gärna skulle vilja hålla upp lite extra. För jag tror att det är kul att titta på dem för alla människor som ser det här. Och det första, den här tror jag, den här är ju lite smått ikoniskt i svensk musikhistoria. Och det, ur ett visuellt synpunkt. För det här är det vad du hade på. Den här kavajen, eller jackan, hade du på dig på Look Sharp-omslaget. Ja, precis. Den här kommer jag ihåg väldigt väl. Jag ville att min mamma skulle sy en sån här till mig. Ja. Det gick inte jättebra kan jag säga. Men leopard, det är väl ändå någonting som du gillar? Ja, det man, från och till har man tyckt om leopard. Men sen fanns det en tid, det var så ute, det är så tråkigt. Ja. Men sen kommer det igen. Ja, det är ju det. Det är fantastiskt. Det här är absolut, det här är min favorit. Ja, den är väldigt enkel. Men den är fortfarande tror jag att som sagt att man skulle inte kunna på sig den här när man gick ut i Stockholm utan att 8 tjejer skulle komma fram och fråga var har du köpt den där? Och den här är ju från It Must Have Been Love-videon. Ja just det. Och den är ju också, det blir lite speciellt då för den videon tror jag också är en sån här som blev så stor. Väldigt klassiskt men det här tycker jag också känns väldigt du på något sätt. Mm. Långa smala ärmar. Det är liksom tajta. Men det här går man inte ut med. Nej, det går man inte ut med idag. Men fortfarande väldigt hett, skulle jag säga. Mm. Den sista grejen här är ett par magiska byxor som jag skulle vilja veta hur tusan historien gick kring dem. Det är alltså ett par svarta byxor med broderi och spegelglas. Ja. Var har du fått? Var är de här ifrån? Det är Gucci. Det är Gucci. Och jag bara älskar dem så mycket. De kostar en förmögenhet men jag bara jättebra, de ska jag ha. Och det fanns bara 2 stycken i världen. Det är jag och Madonna som har. Jag tycker det säger allt faktiskt. Att det är du och Madonna som äger de här byxorna. Har du några storslagna inköpsplaner nu då inför du, om du ska ut och spela igen? Eller kommer du köra lite såna här grejer? Svart. Ja, vi får se. Jag har inte riktigt bestämt mig. Jag ska prova mig fram lite. Sen har jag en jättebra stylist som hjälper mig. Ja, vad bra. Du ser att jag har klätt mig lite som du idag. Åh, oh, det är så fint. Vit skjorta och jag härmade singeln lite. Ja, det är underbart. Det är faktiskt min stil också. Så att jag, men vi är lite, alltså jag vill ju nästan ha allting här. Så att om du blir så sugen på nytt så att du tänker göra med det gamla så ja, men då vet du vart du ska skicka budet.
Absolut. Tack Marie, jättefina grejer. Tack ska du.